När Olof Palme dog så gissade de på att han är nog inblandad i detta också. Det är två knarklangare som vi avrättade. Jag menar, det är oviktigt att bli dömd till livstid för någonting jag inte har gjort heller. Va? Det är ganska vanligt också i vår värld. Och än idag så är han känd som Sveriges farligaste brottsling. Och han jämförs även ibland med Clark Olofsson. Den 19 oktober 1979 fick Svartenbrandt en permission ifrån anstalten Hall och skulle nu åka iväg och träffa en läkare som då fanns i Uppsala. Men bryter då emot reglerna och tänker skippa att träffa denna läkare utan kör iväg istället och tar sig då till Göteborg. Där träffar han då på några gamla vänner som ska hjälpa honom att kunna gömma sig. Efter detta så fritog han också även sin vän som då heter Benny Lilja. Benny och några andra fångar var i badhuset denna dagen i Södertälje. Medan de badade där inne så var Svartenbrandt utanför badhuset och satt i en svart Jaguar. Lilja sprang då ut ifrån badhuset, hoppade in i bilen och de körde därifrån. Den 23 november så bestämmer sig grabbarna för att vi skulle behöva lite mera pengar. För att man då ska kunna klara sig, kanske till och med resa utomlands i och med ingen av dem vill sitta inlåsta någonsin igen. Lösningen på alltihopa, det var ju såklart ett rån. Rånet skulle då ske på ett postkontor denna gången. Där krossade de då rutan för att kunna komma in där. Som jag förstod det som så hade en av grabbarna skjutit mot rutan så att den gick i tusen delar. Och hade även maskerat sig med gummimaskar. De skulle då föreställa Elvis Presley och John Travolta. När rånet väl var över så åkte bägge grabbarna iväg i en stulen Saab Turbo. Polisen blev såklart larmade och ja, de åker ju direkt på plats. Lars och Benny är på väg mot friheten och allting känns väldigt bra. Ända tills bilen får motorstopp och de blir ståendes på vägen. I samma stund som bilen stannar kommer en polisbuss på plats och det är mängder med poliser där inne. Det blir ju såklart en väldigt stor panik för alla inblandade. Fast grabbarna, de ville inte ge upp så enkelt. Utan nu går vi in i strid. Svartenbrandt plockar upp sitt vapen och börjar peppra skott mot poliserna. Och träffar då en polis på högra armen. Alla poliserna de får ju såklart en väldigt stor panik. De lägger sig ner och de tar skydd för de vill ju inte heller bli träffade. Medan poliserna lägger sig ner så springer grabbarna därifrån. Får polisen tag på oss nu så vi kommer bli avrättade, säger de då till varandra medan de springer iväg. Som tur nog så klarade sig polisen. Fast det blir ju trauma för resten av sitt liv. Det blir ju en väldigt stor skandal i hela Sverige. Alla poliserna de blir väldigt arga över detta i och med det är ju deras kollega som de har skjutit ner. Alla poliserna i hela Stockholm letar överallt för att då hitta gärningsmännen. Att då gå ute på gatan, det var ju ingenting grabbarna kunde göra. Utan de tänkte att okej, här är en kyrka. Vi gömmer oss här inne. Inne i kyrkan så fanns det en vuxen kvinna och sex andra tjejer som var där inne som då sjöng kör. Kvinnan som var där inne sa då till Benny och Lars att ni kan följa med mig hem. Kom så går vi allihopa hem till mig. Det var inget tvång eller någonting sånt. Det var inget drama. Allting gick väldigt enkelt. I alla fall enligt Svartenbrandt. Sen om kvinnorna tyckte samma sak, det tror jag inte. Innan de väl hade kommit in i kyrkan så hade de även sprungit ner i en tunnelbana för att då ta tåget därifrån. Väl vid perrongen så hade en av grabbarna tappat ett av sina vapen som då var ett automatkarbin. Och de hade även tappat ett annat vapen som var vid en park i närheten utav denna tågstationen. Det vapnet ska då vara något sorts militärvapen som de då har stulit eller skaffat på något vis. Att de då tappade dessa vapen var ju väldigt bra för polisen, men nu har ju de något bevis i alla fall. Väl vid kyrkan så planerade grabbarna på att men vi kanske ska binda dem. Fast de var ju ändå 9 stycken och det skulle ta väldigt lång tid att göra det. Personerna i kyrkan, de fick ju reda såklart på vilka de var, i och med de hade ju också pistoler på sig.
De sa att ni får springa iväg, vi kommer inte ringa polisen på i alla fall 30 minuter. Ni får 30 minuter på er att springa härifrån, sen ringer vi polisen. Såklart så höll de sitt ord. Poliserna, de var inte speciellt glada över detta. I och med nu har ni hjälpt dem att rymma härifrån, så det blev ju såklart lite bråk gällande detta. Sen får ju poliserna tänka på att står någon och hotar dig med en pistol, då vill ju inte du bara, nej men jag tänker inte lyssna på dig utan jag gör vad jag vill, utan du blir ju såklart rädd och du gör vad de säger. Efter några dagar så fick polisen äntligen tips på var de befann sig. De hade då begett sig till Göteborg och var nu på Victoriagatan. Poliserna hade då haft span och väntade på rätt tillfälle att kunna gripa dem. De ville göra det så bra som möjligt, det skulle inte bli något drama, ingen skottlossning, utan vi väntar på rätt tillfälle. Planen var att de skulle röka ut dem ifrån lägenheten och kasta då in massa rökbomber där inne. Det funkade väldigt bra. Svartenbrandt gick ut därifrån i sina kalsonger och gjorde inget motstånd överhuvudtaget. Väl vid förhöret så snackade inte grabbarna speciellt mycket. Grabbarna har varit med om många tuffa polisförhör förut. Detta var inget svårt för dem att bara hålla tyst. Dock så hade ju de tappat vapnen, så det fanns ju ändå bevis, så det kvittade om de pratade eller inte. Straffet blev i alla fall 12 års fängelse. Du får att ha rånat och även du får att skjutit emot en polis. Sen började komma upp nya uppgifter som polisen inte visste om förrän nu. Och just denna saken, det var det som Svartenbrandt ångrade mest utav allt. I alla fall vid denna tidpunkten. Det finns många fler saker han ångrar som han hade ångest över ganska länge, typ hela sitt liv kan man säga. Det är 2 knarklangare som blir avrättade. Jag menar, det är oviktigt att bli dömd till livstid för någonting jag inte har gjort heller. Va? Det är ganska vanligt också i vår värld. En dag innan rånet hade skett så hade 2 stycken människor dött. De hade då blivit skjutna och det var då på Kungsgatan. Vapnen som då hade använts vid rånet, det var samma vapen som hade använts när dessa personerna dog. Detta kunde ju då kopplas till både Benny och Svartenbrandt. Den 22 november 1979 så hade Svartenbrandt hjälpt en vän med att då han skulle hjälpa honom med att driva in en skuld. Och det gick inte som planerat utan det slutade med mord. 7 år efter detta mordet då hade hänt så berättar Svartenbrandt att okej, jag var inblandad i det. Fast jag mördade inte dem utan jag högg en av dem med en kniv. Det var min vän som sköt dem och sen dog han efter det. Och i och med hans kollega var död så fanns det ju ingen annan som kunde motbevisa detta. I vilket fall som så fick han då 12 års fängelse för detta rånet och då skjutit emot polisen. Fast planen att stanna i fängelse, det var ingenting han tänkte göra. Utan nu var det dags att rymma åter igen. 1981 så skulle han och en knarkkung, som de kallade honom, rymma därifrån tillsammans. Genom att då ta personalen där inne som gisslan för att kunna komma ut därifrån och hade då gjort hemmagjorda knivar som han då kunde hota med. Planen att rymma därifrån den misslyckades och han blir istället flyttad till fängelset Hall. Problemet nu för Svartenbrandt och även alla andra fångar som satt inne, i och med han rymde och höll på så hela tiden så behövde fängelset göra det mer säkert. Detta gjorde så att alla fångar som satt inne blev straffade för detta. Det blev mindre besök, det blev nästan ingen permission och så vidare. Allihopa blev straffade för detta. Detta skapade ju ett väldigt stort hat för honom. Både fångar, poliser, myndigheterna, samhället, ja. Alla hatade honom. Senare samma år så var det dags igen att försöka fly därifrån fast med en annan fånge. De övermannade då en tillsynsman och 2 vårdare där inne. Och hotade dem med slipade tandborstar som de hade gjort där inne. Och en av dem blev även knivhuggen med denna kniven. Eller tandborsten kanske man ska säga. Denna planen, den funkade inte heller. Det misslyckades totalt. All vaktstyrka rusade in, brottade ner dem och sen var det över. 1983 så hade Lars gift sig med en kvinna. Och hon skulle hjälpa honom att komma ut därifrån.
I mars så grips kvinnan. I hennes bil så hade hon automatkarbiner, granater, pistoler och hade även såklart sprängmedel. I bilen så fanns det även en repstege som hon då skulle hjälpa Lars att använda så att han då kunde klättra ut ifrån fängelset. Detta blev då en påbackning på 10 månader i och med han har försökt fly igen. Om man nu straffar någon så kanske det gör en mindre risk att de ska kunna fly igen. För jag för mig att Sverige ger inte mer ökat straff om du nu flyr idag. Jag kan ha fel, kommentera om du vet. Efter detta så började han må väldigt dåligt. Han åt ingen mat, han kunde inte dricka, han kunde knappt sova. I och med det blev ju isolering, i och med man försökte fly så många gånger så var det säkraste valet att isolera någon. Att då sitta inlåst och vara isolerad ifrån alla personer, det blir väldigt jobbigt. Det spelar ingen roll vem du är utan det blir väldigt tufft. Fängelset fick då kontakta en läkare som hette Göran Kjellberg som då skulle hjälpa honom att, ja, må bättre. Det var en väldigt bra läkare. De gick igenom allt han har gjort i hela sitt liv för att då hitta var är problemet, hur ska vi kunna göra så att det blir bättre för dig. Och då försöka få honom att må bättre, acceptera det gamla som har varit och sikta framåt på det som är nytt. Allt detta gjorde så att Svartenbrandt, han började må mycket bättre. Han blev mer psykiskt stabil. I och med när han var barn så lärde ju han sig att trycka bort känslorna, att inte visa några känslor alls. Som du kanske minns ifrån förra avsnittet. Efter terapin så började komma samvete, det kom ångest och han började bli lite mer mänsklig. Många saker som han då hade gjort, han insåg att det är fel. Jag ångrar mig väldigt mycket, kan du snälla förlåta mig? Det han hade mest ångest för just nu, det var den polisen som han då hade skjutit. När polisen blev skjuten så låg han ner, han skrek efter Gud. Han skrek efter sin mamma och var väldigt rädd i och med han skulle dö på grund av sitt jobb. Så terapin den funkade väldigt bra för honom. Han började faktiskt bli lite mer mänsklig nu. Under denna tiden så började även Svartenbrandt bli mer misstänkt för dubbelmordet som då hände innan postrånet. Då polisen visste ju inte om vad som hade hänt förrän 7 år senare som jag berättade innan. När Olof Palme dog så gissade de på att han är nog inblandad i detta också. Antingen skjutit honom eller medverkat på något vis. Fast det fanns ju inte några starka bevis på att han hade varit inblandad. Det fanns några små detaljer här och där. Men inte något som verkligen kunde binda honom till detta. Nu när Svartenbrandt börjar känna lite mer känslor och sånt så kände han att jag vill inte ljuga någonting mera. Skulle jag hamna på förhör så kommer jag inte kunna ljuga, jag kommer inte kunna hålla mig. I så fall vill jag hellre dö än att åka på förhör igen. Tror du att han var inblandad i mordet på Olof Palme? Eller är det någon annan? Kommentera. Även om terapin hjälpte väldigt bra så ändrades inte den kriminella banan för honom. Under en permission 1986 skulle det bli ett besök hos sin mamma. Istället för att besöka henne, då fanns det ju en chans att jag kan rymma härifrån istället. Stal då en bil, körde hela vägen upp till Uppsala och tänkte nu råna ännu ett nytt postkontor. Även här är han beväpnad och står öga mot öga emot 2 poliser. Denna gången var det ingen mask över huvudet, utan tänkte att poliserna känner nog igen mig, de kommer skjuta mig, så slipper jag vara på förhör och ljuga. Det blev ingen skjutning denna gången som tur var, utan poliserna brottade ner honom och ja, det blev ju tyvärr förhör för honom ändå. Väl på förhöret så började poliserna prata om dubbelmordet som då hade hänt. Det blev aldrig något straff för detta. Då det var Svartenbrandts vän som hade skjutit dem, i alla fall enligt han själv. För det nya rånet så blev det i alla fall 7,5 års fängelse. Tiden bara går och är väldigt skötsam där inne. Är inga flykter, det är inga problem där inne alls. Utan vill istället sköta sig och då bli en bättre person. Därav så blev det fler permissioner, i och med han visade ju att jag kommer inte rymma härifrån, ni kan lita på mig. Och jobbade även som träningsinstruktör på ett gym och hade nu träffat en kvinna som hette Susanna. Och de ska till och med få ett barn ihop nu. Allting börjar bli väldigt bra. Det går på rätt håll för en gångs skull.
Varje gång det börjar gå uppåt så går det alltid neråt för honom igen. I och med att de ska ha barn så vill man ju ha någonting att kunna bidra med. För det fanns inga pengar. Tjänade inga pengar på arbetet han var, utan var lite mer som praktik. Utan planerade på att skaffa sprängämne, automatkarbiner, handgranater och mycket mer än så. Och detta stal stod ifrån en militär utan att någon märkte någonting. Nu behövdes det bara en plan för att kunna skaffa pengar. Det blev att åka till en bensinstation som då fanns i Borlänge. Där tog Lars en person som gisslan för det skulle göra allting mycket lättare. Skulle polisen skjuta mot mig, ja, då har jag en sköld för detta. Gick sen in på Statoil-macken, tog pengarna där inne och sen flydde därifrån. Summan var bara 4000 kronor så om det var värt kan jag inte tycka. Poliserna, de visste ju direkt vem det var. Personalen beskrev ju honom och då visste de ju vem det var. Doktorn som då hade hjälpt honom väldigt mycket sa till Svartenbrandt att lämna från där vapnen, ge upp. Bara gör det. Det är det bästa för alla. Då poliserna var ju utanför lägenheten där han nu gömde sig. Detta gick väldigt bra. Svartenbrandt gav upp. Istället för att då få ett straff för detta ville doktorn hjälpa honom att komma på rätt bana istället. Istället för fängelsestraff blir det istället vara på sjukhuset igen. Allting flöt på väldigt bra till en början, det var inte några problem överhuvudtaget. 1992 så blev han en fri man, skulle börja om hela sitt liv och det började se ljust ut. Då läkarna ansåg att han har blivit frisk nu. Det kommer inte bli några fler återfall. 2 dagar efter detta blev det återbrott igen. För det fanns ju ingen ekonomi, det fanns ingenting att luta sig tillbaka till. Den enda tryggheten som då fanns, det var ju kriminaliteten. Det är ju någonting man är väldigt bra på, det är snabba pengar, så varför inte? Det som nu skulle hända, det var att åka till Handelsbanken och göra ett rån. Hade då på sig en lösmustasch, en peruk och en plastpistol. Personalen vet ju inte om den är riktig eller inte, så det funkade väldigt bra. Fick totalt ihop 94 000 kronor från rånet, satte sig sen på en cykel och ja, stack därifrån. Men greps kort därefter vid Pompes grav. Det varade inte allt för länge med denna friheten. Personalen där inne, de kände igen honom oavsett om han hade mustasch, peruk eller vad han än hade på sig, så kände de igen honom. Då han var ju väldigt känd, det skrevs mycket i tidningarna, det var nyheter, det var intervjuer och ja, alla i Sverige visste vem han var. Lars försvar till det hela, det var att samhället, de ville inte hjälpa mig. Jag hade en vän som skulle låna ut 18 000 kronor till mig men backade ut i sista sekund. Och därav så hamnade jag på ruta 1 igen och jag behöver någon sorts inkomst. Straffet för detta, det var 4 års fängelse. Nu var Svartenbrandt så trött på detta livet. Ingen läkare, ingen vän, inget samhälle, ingen kan hjälpa mig. Enda lösningen med detta, det är att ta mitt liv. Tog då en rakhyvel, gick in i duschen och skulle skära sig. Fast han var för feg och han vågade inte göra det. Utan satte sig på knä, bad till Gud om hjälp för första gången i sitt liv. Direkt efter han hade bett så kände han sig älskad. Han kände sig omtyckt. Han kände sig inte ensam längre. Och mådde faktiskt väldigt bra för första gången i sitt liv så mådde han bra och kände sig glad. Fortsatte sen att be varenda dag. Även om han var isolerad så mådde han bra, var glad, lycklig och kände sig förlåten för vad han gjort. Att då känna sig lycklig, det kändes väldigt konstigt. Och trodde först att jag har blivit knäpp i huvudet, det är någonting som är fel. Hur kan jag vara lycklig när jag sitter inlåst i denna cellen? Men insåg sen att Gud finns på riktigt och ger den hjälpen du behöver. I 7 månader så var det samma sak. Det var en väldigt stor frid i kroppen och mådde väldigt bra. Och ville inte tänka någonsin mera på det förflutna. Utan bytte istället namn till Lars Färm. Så man då kunde känna sig som en helt ny person. Inte ha någonting att göra med ordet Svartenbrandt igen. Lars skrev även en bok om detta som heter Svartenbrandt. Där han berättar lite mer detaljerat om detta och ja, andra saker som då har hänt. Februari 1995 ska han äntligen bli fri. Äntligen börja om.
Alltihopa, det känns väldigt bra. Även om samhället inte tror på honom överhuvudtaget. Utan alla tidningar, nyheter, personer på gatan, de säger bara han kommer göra brott igen, det går inte att bota honom. Och så vidare. Första lagliga jobbet, det var att ha en egen stand-up show som han då gjorde själv. Och fick då pengar därifrån som då var lagliga för en gångs skull. Tjänade såklart pengar på boken som skrivits. Det var även föreläsningar i skolor, ja lite överallt. Där man berättar att här har jag levt, här är jag idag. Gå inte mina steg, utan gå en bättre väg. Även nu syntes han överallt i tv och var även på kändisfester. Där man träffade många olika kändisar. Det första halvåret det kändes väldigt bra och kände sig väldigt lycklig. Till slut så kände han sig inte lycklig längre. Han kände sig inte hemma. Då man levt det kriminella livet så länge så känns det lite mer tryggare. Det känns lite mer som hemma. Började nu tappa greppet återigen. Slutade be till Gud för, ja men jag kan själv ha kontroll. Jag behöver inte Gud som har kontroll över mig. Jag fixar det själv. Så fort det kom ett enda hinder så tappade han tron på Gud. Då många tror att när man är kristen så får man inga problem överhuvudtaget utan det blir ett perfekt liv. Problemen kommer ju alltid finnas. Saken är den att Gud hjälper dig igenom denna stormen. Att även om det är en stor storm, allting är väldigt jobbigt, ger han dig frid i kroppen till att orka hålla ut. Svartenbrandt hade bråkat med sin fru denna dagen. Och nu rann bägaren över. Nu orkar jag inte med detta längre. Den 11 januari 1996 hoppade han på en cykel och cyklade till närmsta postkontor som fanns i Linköping. Hade återigen med sig en plastpistol och rånade då postkontoret. Men tänkte inte stanna kvar i Sverige denna gången utan flydde till Tyskland och där spelade han väldigt mycket kasino och ja, alla pengarna försvann. Stack sen vidare till Spanien och tänkte då gömma sig där sen. Fast poliserna såg honom när han gjorde en intervju på en badstrand där och då kunde de gripa honom. Poliserna på svensk mark, de kunde inte nå honom på något vis utan de fick lösa det på något annat sätt. Denna gången satt han i fängelset i Madrid fast bara i 3 månader. Det var inget långt straff. Men fick sen åka tillbaka till Sverige och få sitt straff här. Det var då 4 år och 6 månader. Februari 1999 släpptes han från Norrtäljeanstalten. Och vid denna tidpunkten lämnade han även sin familj. Eller ja, hon lämnade honom. Då Svartenbrandt kunde vara väldigt våldsam och ja, slog henne ibland. Träffade istället en ny flickvän uppe i Stockholm. Dock så fungerade inte detta förhållandet heller. Utan det kriminella livet lockade honom mera. Det var lite mer som ett beroende som man inte kunde sluta med. Den 8 juni 1991 gjorde Svartenbrandt och en vän till honom ännu ett nytt rån. Det var under natten till tisdagen som polisen blev kontaktade. 3 poliser åkte till en parkeringsplats som var vid Linköpings universitetssjukhus. Och skulle du kontrollera platsen i och med det varit en hel del bilinbrott. Grabbarna började då skjuta mot polisen och träffade en av poliserna i axeln. Vännen säger dock att det var jag som sköt. Lars han sköt aldrig. Jag tar på mig hela skulden. Fast straffet som nu hade hänt nyligen med poliserna, det blev bara 6 månaders fängelse. Då vännen sa att det var jag som sköt, jag gjorde allt det dåliga. Svartenbrandt, han var bara med. Efter detta så var det ett gisslandrama. Då det var ett rån på Systembolaget i Söderhalm. Där hade en kvinna blivit misshandlad och sen kastades hon ut i skogen bara. Det som hände det var att en kvinna var vid en bensinmack. Och grabbarna, de behövde ju såklart en bil. Svartenbrand säger att detta var absolut inte meningen att detta skulle ske. Utan hon satt i baksätet när vi kom tillbaka med alla pengarna. Och hade då en kassalåda i handen som vägde 9 kilo. Skulle kasta in den i baksätet och råkade då träffa henne i ryggen. Så hon bröt några revben och skar sig även i huvudet och i handen. Då han blivit lite mer mänsklig så bad han faktiskt om ursäkt till henne och bad om förlåtelse för vad han hade gjort. Erkände hela rånet, alltihopa som hade hänt och bad såklart om ursäkt och visade poliserna var vapnen var, var pengarna var och allting sånt.
Innan rånet hade skett så hade det även varit ett väldigt stort bråk i hemmet. Lars och frugan hade varit i bråk, båda två hade slått varandra, men Lars hade även slagit sin 10-åriga dotter. Straffet denna gången var 5 års fängelse och vännen fick 7 års fängelse. Bägge två behövde även betala ett skadestånd på 430 000 kronor för detta. Och lovade återigen att detta kommer inte upprepas, jag lovar. Och skrev då en ny bok den 29 oktober 2007. Boken heter då Män saknar kärlek, om du nu vill läsa den. Och började ha föreläsningar igen i Dalarna. Berättade att han har träffat Gud igen, det är ingen kriminalitet något mera. Som det alltid är så går det väldigt bra i början, ända tills det börjar spåra ur. Och det började komma brott efter brott efter brott. Brotten, ja, de bara återkom och de återkom. Det var en slags trygghet att, ja, då hålla på med detta. Detta kändes lite mer som hemmaplan. Den 13 april 2004 så släpptes han äntligen fri och han skulle inte göra några fler brott. Dagen efter så greps han igen, då han hade hotat sin egna dotter Jackie Firm. Jag vet inte om du har hört talas om henne. Hon är också ganska känd. Och det sista brottet var den 19 maj 2005. Det var då ett mordförsök och ett vapenbrott som han åkte in för. Den 15 april 2016 så dog han i sin lägenhet då den brann och var även väldigt sjuk i cancer också. Hans dotter Jackie skrev även en bok om allt detta, hur det var att leva med sån pappa. Och än idag så är han känd som Sveriges farligaste brottsling och han jämförs även ibland med Clark Olofsson. Tack för att du tittar hela vägen hit, jag uppskattar det väldigt mycket. Glöm inte bort att du är bäst. Ciao!